Ja, vi tar väl det där ordet andlighet och så. Att en övermakt. Ett övermäktigt ställe att vara där. Och att det liksom då, ja, det finns ingenting som hindrar en. Har man fått kraften härifrån så står man emot. Vi är uppe i norr, uppe i norr, ingen norm, våran utsikt är enorm. Välkommen till Jotunheimen.